För 3 år sedan så blev mitt högdräktiga sto akut sjuk, en akut bukhinneinflammation. Hon såg frisk ut, men hon var väldigt nära att dö. Jag är hästägare till 8 hästar, hästföretagare och har tävlat på SM-nivå. Just nu så har vi lanserat en app för hästägare där man loggar hästens hälsa och vardag för att ha ett bättre underlag till om man behöver åka in till veterinär. Man samlar all information kring hästen, allt ifrån normalvärden, mätbara normalvärden till träning, foderstatus och andra aktiviteter. Man kan dela informationen med veterinär om någonting avviker för att kunna få en så bra utredning som möjligt. Det finns en kunskapsbank där vi har filmat med erfarna veterinärer och experter för utökad kunskap om hästens hälsa men också hur man tränar hästen för hållbarhet för att få friska, sunda individer långsiktigt. Man skulle enkelt kunna säga att det är en typ av hästägarjournal där de som är inblandade i hästens vardag dokumenterar kring hästen. Och sen kan man dela den här informationen med berörda. Jag vänder mig till Karin Holm som är chef på hästkliniken på Universitetsdjursjukhuset för synpunkter om det var en idé som hon trodde på. Sen vänder jag mig till Uppsala Innovation Center för att få hjälp att gå från en idé som man har i huvudet till att nå ut med en färdig produkt. Stödet jag har fått från UIC är ovärderlig. Att kunna utan kostnad få hjälp från erfarna rådgivare som har gjort liknande typ av resor själva där man undviker att göra de kanske vanligaste misstagen och uppfinna hjulet igen är ju väldigt viktigt när man kommer in ny i branschen. Målet är en branschstandard för förbättrade arbetsprocesser i hästbranschen, allt ifrån en oerfaren hästägare till professionella stallarna och inom veterinärvården. För att underlätta de här processerna som är mellan olika parter i kommunikationen där en oerfaren hästägare ska försöka muntligt beskriva för en veterinär om den här hästen, att man då kan använda det här stödet som ett underlag för att säkerställa att man får med all viktig information till veterinären i utredningen. På sikt så kommer Prevet också att fungera för hund och katt och vi kommer även att lansera internationellt.